Marek Hrivík, en av Leksands bästa spelare som har spelat i Leksand men lämnade dem. Numera så har han gått tillbaka till Leksand, men fansen i Leksand samlar hem pengar för att kunna köpa honom. Och han skulle kosta ungefär 15 miljoner kronor. Här kommer lite highlights från Marek Hrivík, Leksands IF. Fina som levererar, de får en ypperlig möjlighet. Och då smäller det direkt, eller smäller, han smeker in den. Kan vi komma tillbaka till hans skott? Här kommer innan Isakisson, passningen är ju suverän! Oj. Och det är inget snack! Och det är Marek Hrivík, han hade gjort 8 assist. Nu har han gjort 2 mål. Har kan i spelvändning. Celarik är det som följer med. Marek Hrivík. Celarik tillbaka. Oj, vad fint spelat! Oj, vilket mål! Skjuter returen! Han har det mål! Leksand kvitterar! Peter Celarik! När forceringen ger utdelning. 7 sekunder kvar och Leksand spelar sig till poäng. Kuk också kan få ett långt anfall och då kommer också utdelningen. Peter Celarik reducerar. Knyper dit ett för Hrivík. Lyckas inte riktigt med passningen som han hade sänkt för Celarik. Och kanske en ny möjlighet. Ja, då skjuter han den gången och det gör han ju framgångsrikt. Leksand har kommit ikapp. Det är 2-2 i Tegera Arena. Kato skickar bara tillbaka rätt på bladet faktiskt, och Camper har med sig också Hrivík till en möjlighet som är så fin att Marek Hrivík lyfter in 2-1 pucken. Där gick det undan, det långa spelet från Kato, Camper, och till slut så nätar han också då i sin comeback, Marek Hrivík. Rissanen, här vänder det, Hrivík har med sig Celarik. Hrivík försöker hitta Celarik och så får han egen tur och då är det kvitterat till 1-1. Marek Hrivík. Oj vad bra, Celarik åker i kapp och friställer Hrivík och Hrivík har mål! Och titta vilket mål! Vad är det för lirare? De är ju så löjligt bra. Förstklassiga, utmärkta. Hrivík, ja, titta på passningen! Jag tror jag svimmar. Han har en blick för spelet som, alltså det drömmer ju alla hockeyspelare om att kunna göra på det. Målet, då får man inte fram passningen, istället kommer Camper, har med sig Hrivík. Hrivík gör mål! Ja, Marek Hrivík trivs mot Linköping. Kommer där, Mattsson behöver inte parera. Hrivík har den, snart kommer den Frölunda spelare in. Hrivík, Celarik. Hrivík i mål! Celarik, Hrivík 3-0! Och då har de levererat igen. Spetsspelarna